Fråga inte min snubbe som jag betalar. Vem betalar du då? Hej, Kräftan! Hej! Jag trodde det var Kräftan vi inte skulle fråga. En liten fråga här. Okej. Okay. Du gillar att bygga upp saker, eller hur? Ja, det gör jag. Säg nej! Ja, vad bra. För vi är lite erbjudande. Vad hade du önskat egentligen om du skulle bygga upp en restaurang åt oss? Nej, vadå restaurang? Du ska fan ut därifrån, Ullin! Nej! Ut därifrån, jävla skit! Aj! Du snackar inte med den där snubben igen, alltså han är ju för fan... Vad fan är det här för skit? Han gick in till mormor och morfar. Okej, jag äger mat, så... Försöker gömma dig hos mormor och morfar, ja? Var det Gold? Kan han ha varit här för länge? Nej, jag har inte sett han på tagen nu. Konstigt nog. Ja, vad fan är han? Han har inte tagit min häst i alla fall, så han är inte ute. Nej, han bråkar inte med grannen. Det är typ de två sakerna han gillar att göra mest. Om inte han träffade på grannen annanstans och de stod och bråkade där eller någonting. En granne från någon annan ställe liksom. Så länge en granne, så länge någon bara får upp bredvid någon annan, så är det inte det, det är inte specifikt den grannen, utan han bråkar med allas grannar. Exakt, det är bara grannetägen liksom. Du granne. Ja. Har du bråkat med den andra versionen av oss? Någonting? Det är mera den där Golki, ja. Hamstern. Ja, exakt. Husen. Ja. Nej, jag har inte sett av honom på länge. Det är så konstigt, jag hittar han inte. För att han snor inte hästen där borta. Han riktar inte en pistol mot någon och han bråkar inte med dig. Det är typ de enda sakerna han gör. Vem är du letar efter? Golki. Han är här borta. Va? Va? Snor han en häst? Där borta. Va, vart? Där. Här. Där. Hej, du. Gömmer dig bakom hatten, va? Fan, du gör mig orolig när du inte bråkar med grannen, inte snurrar en häst eller inte riktar ett vapen mot någon. Du måste göra någonting av de sakerna för att kunna... Jag har inte blivit dödshotad på flera minuter. Vad gör du? Ja, exakt. Du är bara klagomål här på en granne. Liksom. Alltså, kolla här. Jag har inte snott en jävla häst, va? Jag beslagtog en häst från vad vi trodde vid tiden var en kriminell. Okay. Och ingen protesterade då. Fast när han sa att han ville ha sin häst, så sa du att du tog hand om den. Ja, jag tar hand om den nu liksom. Men alltså, du kan ju låna ponnyn när du vill. Det är fortfarande min häst, men du kan få låna den ibland. Du, Kräftan, kolla här vad du kan få låna hästen ibland, okej? Nej. Ja, okej, då skakar han på det, tycker jag. Vi behöver inte diskutera mer. Alltså, du kan få låna den ibland. Det blir jättebra. Du får låna den ibland. Jag är ledsen med din häst. Ja. Han ligger massa skit här. Skit, jag har skit. Det vinner jag. Mm. Borgmästaren. Har du testat Linds övervåning för att vifta med revolverna? Testat hans övervåning? Ja, han har en övervåning där det är meningen att man ska vifta med revolven på elaka grannar. Man går bara upp här. Och sen går man ut här. Här är så här perfekt våning för att vifta pistolen mot honom. Nej. Nej, vad är du där nere? Okej, jag drar. Kran. Vad händer? Kran är inne i fängelse. Vänta, vem? Musen, han står där i fängelse. Vänta, satt han sig själv i fängelse eller vad? Ja, jag tror det. Ja, för att gå att kolla. Kolla, där är han. Jag har kikat ut. Han är ute efter ost igen. Han är ute efter ost. Jag trodde du menade att han hade verkligen så här satt sig i en fängelsecell. Vad hände? Han har spaning på ost. Det är det. Vad sa han? Kommer han? Jag tror jag skulle säga... Ska han attackera här snart, osten? Han är jaktläge.
Oh. Du. Kolla nu, du går lite snabbare. Ja. Dodgar. Nice. Jag tror han känner sig lite iakttagen. Vad kan det betyda? Tror vi förstör hans... Och lite smått förvirrad också, ser jag nu. tror han att vi förstör hans ostjakt? Åh jävlar, nu är han där. Åh jävlar. Han är väldigt bra klättrare. Kolla på honom. Ja. Riktigt jäkla klättermus det där alltså. Ja. Han har en zombie efter sig också. Zombie hinner framme. Vet inte. Ser du den där jävla klättermusen eller? Ja. Jävla klättermusen är det. Vi testade faktiskt att ta ner mamma och morfar en gång. Vad hände då? Torkan. Så, ja. Har du inte alla sett honom? Vad smyger han ens för? Du kom den vägen va? Där borta? Ja, precis. Ja. Ja, det var fullt med vatten där innan så att man kunde åka båt där igenom. Va? Japp. Var det därför vägen var så massa gropar och hål? Här? Precis. Ah, yep. Det förklarar saken. Och sen så när de tog bort mormor och morfar tavlan så bara försvann. Så de är verkligen gudarna av detta stället. Vi måste respektera dem. Ja. Mm. All respekt åt mormor och morfar. Ja, de är fina. Men verkligen. Och snälla. Det är de. Jag har inte så bra erfarenhet när det gäller sånt, men jag antar mormor och morfar, det är bättre än andra saker. Ja, man kan ju inte göra något annat än att lita på sin mormor och morfar. Ja, alltså, ja. På sin mormor och morfar, det kan man definitivt lita på. Mm. Det här är mormor och morfar. Ja. Det funkar i alla fall. Jag är med och antavlar i mitt hus. Han blev avvist. Ja. Visst blev han. Jag förstår ju varför, men alltså... Det gick fort. Ja. Se till att mata musen lite ost förresten. Vadå musen? Oj. Du kan inte skjuta sheriffen! Det är en sån där shoot and run. You're not you when you're hungry. Eat a ost. You're not a mus when you're hungry. Eat a ost. Nej, men jag såg att han bröt in. Aj, skjuta mig för! Du skedde min häst igen! Vad har jag gjort? Nej, men du är väl hans business partner, eller hur? Ja, eller fan, jag undrar ju om man kanske borde lägga ner den businessen, för han verkar vara kriminell varje levande sekund. Ja, nej, men jag har märkt att han bröt sig in i Kias hus och gick in i skafferiet och försökte sno ost. Så han är nu för riktigt. Han har alltid sagt till mig att han är en panda, men så går han och kommer och skär ost. Ja, det är bara en täckmantel så att ingen ska sussa honom för att han går och snor ost. Av folk. Ah, och hästar. Det är mycket faktiskt sens. Jag vet inte ens vad han... Jag tror att han bidrar någonting till min business. Han gav liksom... Han bara, ska vi bli business partner? Jag har asmycket mat att bidra med. Och sen när vi gick ihop ur business partner så sa han bara, jag ska bara skaffa maten, jag har ingen. Och sen hämtade han typ några köttbitar och det var direkt i början. Och sen dess har han inte gjort någonting. Han har bara sprungit runt, rånat folks hästar, siktat vapen och bråkat med grannen. Och sist vi inte hade någonting. Tjena. Ja, hej. Det gärna hänt något här eller? Du, vad har du bidragit till den här businessen på senaste? Förutom råna grannens hästar och sådana grejer. Det är en guldmynt för varje gång du skjuter en sheriff förresten. Så jag tror du skyller mig i 5 guldmynt. Vad snackar de? Alltså, jag har varit ute på äventyr. Med min häst. Låt
låtsas han som att han precis inte var här. Och... verkar som vi hörde han skrika. Ja, det alltså, känns sant. Alltså, fuck you. Ja, sex guldmynt, sex guldmynt! Alltså, fan! Skadar inte min häst! Sex guldmynt! Han gjorde precis oss sheriff. Alla arga. Han sköt sheriffen, han snodde din häst, han förstörde min business och borgmästaren står här och liksom kollar in allting och så. Oj, han är inte med i din business längre. Alltså, jag nej, alltså jag måste nog kicka honom. Han bidrar inte med någonting förutom att skjuta alla och det är inte riktigt den bidragningen jag vill ha på den här liksom fina pub-idén här. Det som ska hända är barfighter, inte att man stjäl hästar. Det är inte... alltså jag känner att jag får snart hitta ett gömställe från de hästarna så för det. Ja, vi kanske får bygga en källare. Ja, det första han gjorde när han stal kraften så får ju bara springa rakt in i en kaktus och nästan där. Ja. Jag är mest bara rädd att jag inte kommer få hästen tillbaka i en hel bit. Jag har sagt, du kanske bara får en hästbit. Berättade borgmästaren nyss vad som har hänt? Nej. Nej, berätta. Då kan vi vänta på att borgmästaren berättar. Ja. Det är jätteviktigt. Mm. Är det jätteviktigt? Det handlar om mord. Nej. Nej. Ännu värre. Ja. Ännu värre än mord. Det handlar om långsam död. Ja. Och mord. Var det inte det vi utsatte kraften för? Fast han lyckades ju överleva. Vi utsatte ju bara för långsam död. Tänk dig så att ni försökte utsätta mig för långsam död. Men på något sätt så... men du fick långsamt levande. Så. Jag fick långsamt levande. Jag skulle säga ett långsamt lidande mer än långsam död faktiskt. Ja, ni försökte döda mig men på något sätt så... av någon anledning så lyckas jag leva. Men ja, så. Misstänkt levande. Misstänkt död, kan det vara. För att han var, vi misstänkte att han eller var en, död. Eller en misslyckad dödslidande. Misslyckande dödslidande. Misslyckande mord, det skulle jag vilja kalla det. Nej. Det är alldeles för simpelt. Okej, ja. Vad gör... hästen är fel. Hey, the goal key. Va? Du är inte längre välkommen här. Va? Du sköt sheriffen i salonen. Du har inte bidragit med mycket på senaste. Och du sprang iväg och låtsades som ingenting. Och då var du borta jättelänge. Du till och med snackade inte ens med grannen liksom. Va? Nej, jag bor ju här va? Jag förstår inte vad du menar. Va? Du bor inte alls här, vad fan? Ja, visst. Du bor inte alls här. Vad ignorerad. Du får sätta upp en skylt där det står Goldkey inte välkommen. Mm, jag får göra det. Nej, men tjena, vi snackar just om dig. Men vad fan? Trevligt. Du kan inte bara gå in här som du vill. Alltså. Jag måste sätta upp den där jävla skylten. Tack så mycket. Du. Jag tar min del av profiten här, va? Tar med min säng också, för det var faktiskt jag som gjorde den. Jag ska ha den där koppartacken också för jag känner att det är fan... det är vadå? Du är jag som huggde all koppar, vad fan? Nej, jag huggde mycket av kopparen också. Va? Du är hälften av mina pengar! Nej, det var inte dina, det var våra pengar. Pengar fram tills du betrayade våran trust. Jag gick ner i grimma, vad fan? Du siktar pistol på mina grejer. Va? Gå hem då, för fan! Ja, du betrayar våran trust, va? Du leker med saker du inte vill leka med just nu, Marcus. Man. Du kommer ångra det här alltså. Ja, du kommer ångra det här. Du går in i kaktus bara. Va? Du behöver inte berätta för mig vad jag ska göra. Oj, vad händer? Jag känner att det är Goldkey toxic. Han har precis rånat hälften av mina förmögenheter när han inte ens bidrar med mycket alls av det. Den där isbjörnen blir mer och mer kriminell för varje tid som går alltså. Ja. Åh, nej, nu tar han min häst igen. Han snor en häst. Jag litar inte på dig heller. Han snor en häst. Alltså, det är som att han har liksom en loop han köper. Sno hästen, reta grannen. Gå och sikta vid stolen med någon. Sno hästen, reta grannen. Ja! Det kanske bara är så vita leoparder fungerar. Ja, exakt. Jag får ta den där hästen någon annanstans. Hej grannen!
Hello. Kom fram med en pistol. Nej, vad gör du här utanför min balkong, va? Ja, men det är bara för att det är hans pistol pekar balkong, så han måste ha en pistol där. Ja. Så vänta, det är lite det som är grejen. Ja. Grannarna är schysst nu alltså. Nej, inte Golke här. Ingen som... Ingen som... Jag är gammal, men jag fingrar släppt. Ingen som kan se ett mönster. Ingen som kan se ett mönster. Min häst blir stulen, det skjuts överallt och bråk med grannen. Sen så fort när Golke inte här så är det ganska lugnt. Men just det du berättar nu var ju bokstavligen hela Golkis loop. Det är det han gör. Han snor din häst, bråkar med grannen, riktar pistoler. Snor din häst, bråkar med grannen, riktar pistoler. Så det. Och han, varför sitter inte han i fängelse? Jag vet inte. Men en liten fråga. Ja. Var det här alla i staden så här? För jag tänker att vi är typ hälften av alla som egentligen ska vara här. Det är vad hände med alla andra? Musen sprang ju ut. Ja, alltså jag tror musen har flytt. Vänta, har musen flytt med kraftans tåg? Vad han vill säga. Det verkar vara. Han sa att du sparkade ut honom. Ja, det gjorde jag bara för att han sköt sheriffen i salonen. Och sen kom han dit och sa att det inte var han. Han kastade ju bara ut honom från salonen. Oh, inte ja, inte med det. Han rånade hälften av alla mina inkomster. Och han var inte förtjänsten av hälften av dem på långa vägar. Han borde ta ju typ en enda guldblock eller någonting. Typ det. Oh. Jag rånade hälften av mina grejer, snodde min säng och sen sköt mig i nyllet och sprang. Ja. Jag vet inte som han skulle. Vi frågade honom för han skulle lämna staden, men han visste inte själv. Så ja, vi får väl se. Han kommer säkert tillbaka om typ 5 minuter ändå. Förmodligen. Ja. Förhoppningsvis med min häst också. Kommer förmodligen om 5 minuter, skjuter grannen, rånar banken, tar hästen och springer. Ja, exakt. Ja, just det. Vi måste bygga upp en bank med han kan råna. Ja. Men säg det inte till honom. Nej. En hemlig bank. Tjena bankan. Oh wait, jag ser musen. Där han med min häst också. Tack. Jag sa ju 5 minuter. Vänta, varför går musen ner? Nej. Ta han med inte med min häst. Det låter suspekt. Vad ska du med min häst hit göra? Hörru du, Golanbollan, stopp i lagens namn. Vad ska du ner hit med min häst? Är det? Det är min häst. Vart ska du? Tack. Vad ska vi göra för något? Va? Men hur fick du tillbaka den? Jag lyckades sätta mig på hästen och bara red allt vad jag kunde. Problemet är att han har mitt snöre så jag kan inte sätta fast hästen någonstans. Men vad händer där nere nu? För har han någonstans att dra? Jag har ingen aning. Det skiter jag vilket, jag har min häst. Ja, vi fortsätter att bygga på huset. Jag ska lägga min häst nu. Jag kommer bara snoda den igen. Kan du lägga den här inne? Känns man att han kommer bara springa in här och ta hästen direkt. Han gick precis förbi oss bara. Ja. Han är vart. Han bara går. Alltså han har någon slags typ rutin på riktigt där han bara gör saker om och om igen. Jag tänkte på det. Alltså, jag satt där och tänkte bara så här, bara, men var jag lite för harsh mot honom kanske? Men jag är inte med på det här bussen så länge. I här inne liksom. Är det verkligen liksom för hårt? Jag vet inte vad han är på väg eller något. Ja, perfekt. Ja, hej. Jag är en granne här. Ja. Tja, en granne. Tja. Jag är också granne. Ja, trevligt. Ja. Oh, jag träffas granne. Ja. Tja, granne.
Ser man en hatt glida förbi utsidan? Jag tänkte att säga, dörrarna var i vägen här, så jag såg bara lite, liksom, toppen av hatten bara studsade. Ja, man såg en hatt glida förbi. Det här är inget bra för grannskapet. Nej. Ja, men lycka till, granne. Jag bara ett tips, granne. Pussbygge. Ja, där. Ja, det fanns sant alltså. Ja, grannen har faktiskt rätt i det där. Alltså jag känner mig liksom så här att i förr i tiden så hade jag liksom riktat en pistol mot dig bara så hej. Men nu känner jag liksom att fan. Va? Jag klarar ändå jag av den här in. Nej, vad gör ni här inne? Jag skyddar min granne. Vad gör ni här inne? Pappa, gå ifrån mig bara. Försvinn! Försöker ni snå hästen? Jävla fan, skyddbar. Vi är inte gold key. Ja, det är fan inte gold. Okej, då får jag lägga en dörr här. Wait. Det är Kia Matta, okej. Hej. Hallå. Vi blir attackerade. Hej. Sprain. Musen. Varför skjuter du? Han skjuter. Jag har fått legalt i låt. Vi skjuter en lind. Jaha, men det här är lugnt. Okej, men allihopa. Lugna ner. Det skjuter mig. Alla lugnt. Alla lugn. Alla lugn. Musen har blockerat våran väg ut. Och han han hotade våran kära borgmästare att ifall han tog ett steg till så skulle han skjuta borgmästaren. Vänta, va? Ja. What? Vem tror han att han är? Ja, men... En mus, eller? Det här är ett direkt attack mot staden och vi måste göra någonting emot det. Vi kommer ta kort på honom! Jag säger att vi stormar han bara. Okej, det dödar oss alla liksom. Vi stormar han med ägg. Kan vi sova först? För att jag menar, det är väldigt natt. Jag kan få en grej. Finns det någonstans jag skulle kunna låna en säng och bara få bo tillfället och bara låna en säng? Jo då, kom. Kraftan, kom. Vad var det du hörde? Du kan få vara lite inneboende här hos Ries Farm AB. Okay. Vi har lite kycklingar och absolut inga kossor. Här får ditt rum vara. Okay. Akta, vi måste ändra den här skylten. Den är lite... Där. Var det en sån dödskalle på den där? Nej. Kraftan rum. Sådär. Kolla. Ingenting har hänt där inne. Just det, nu när du är en del av... Vänta, vi stängde du. Nu när du är en del av våran fina community här så... Har vi en hemlig gång här som är väldigt hemlig som ingen får veta om. Va? Som glider ner till farmen om man säger så. Ah. Det här är min icke-existerande farm här. Okay. Så ifall någon frågar så äger jag inga kossor. Borde skaffa någon form av isolering för man hör lite... Vänta, hur kommer du upp här? Du måste åka in i den och vara helt under den. Då kommer du... Och sen stänger du den. Och sen kan du bara hoppa upp. Ja, vänta. Det är okay. Lite så här, lite svårt att ta sig upp, men, ja, men det... man lär sig efter ett tag. Ja. Så jag äger ingen kofarm och här är ditt rum. Välkommen till huset. Ja, tack så mycket. Ja, det är så att är det död så finns ju ett fisk alla i det. Har man bara sett det. Utrotade. Vi ska påhitta det. Attack, nu kör vi! Ja, är alla redo? Kör vi! Ja.